Ooh. Kishibiro, han föll i backen, men det var värt det. Man jag tror Fuse försöker fjusa det. Han är inte bakom. Ja, de öppnade här. De öppnade här. Tack, tack, tack. Nej! Oh, oh fuck. Vänta, chilla, chilla. Nej. Jalla. Nej, men... Ah! Emil, ju sagt. Tog några skott. Team decisions. Bra. Yay. Oh. Nice. Går du runt? Han är inte på den än. Snyggt! Så jävla snyggt! Där. Nice. Åh! Oh, nice. Nice! Smooth. Det är någon kamera också som har sett mig. Yes. Se, vart skulle jag kasta? Kom med mig. Hit bort. Bra, bra. Tack. Bra jobbat. Ja, oh, där. Upstairs. Nice. Jävligt snyggt. Vart är ditt sikte någonstans? Åh, oh, nu kanske det blir en interrogation. Ja, oh, interrogation. Nej! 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 Kolla här, kolla. Spread här, kolla. What? What? Ah, caught in the crossfire! Yeah! Sköt genom väggen, jag missar henne så mycket.